شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كميت أن يحكم شالوم جز فشاملين جز فريد ورمير أنا حكم صلاح الدين مسحونا سيم كامنا يسير جسترينا متينا دلنا دي برودر سالادين مير برودر سم فرون سيارجي ستوديو زنقو نقول حلف مدبنا ناينقو ناي معلتك على زبالتك على دبالة معلت زبلي وهذا det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافولوك على بلتسقنا فقط أملاخ زبلي Och dagens ord det är välgång och blomstring är Guds vilja. بزح جيزي بلتسقنا خبها كله بقت تانت حاحزو مسجيجا ممهراني. Oftast när vi får höra blomstring och välgång så kopplar vi det med falska lärare. جنكا بلتسقنا خاند اللي إنا بيوتنا. Men samtidigt vill vi ha välgång och blomstring i våra liv. سلازي بزحات سبات سلا بلتسقنا بتعم جيجا زغون رديتي زلنا. Och det är många gånger många personer som har fel förståelse av välgång. بجيجا زتردأك أي نجار أيسر حلكاني. Och om du har förstått något på fel sätt så kommer det inte funka för dig. أنت دا أنت بلتسقنا تزارب كونكا أي تبلتسقنيخا. Så om du är en person som pratar motsatsen av välgång så kommer du inte kunna ha välgång. سلازي قدمي إيلو ميلنا مبالنا مسحفن تايبل مبال حشنا. Så istället för att säga att de sa så här, då är det bättre att säga så här säger Guds ord. سلازي نا إجزابير أقلقلتي سلا بلتسقنا سلا برختكم هرقولو مسحسوت ممهران أين التححزوم. Så låt oss inte koppla Guds tjänare med falska lärare när vi hör dem undervisa om välgång och blomstring. مصحف قدوس ناي حسوت ممهران كوصوم كله بخمي عينت ملك إيدو صوم نصنعيو. Så låt oss studera vad Guds ord säger när den pratar om falska lärare istället. ነገር ግን እግዚአብሔር አምላክ ነፍስ ወከፍ ደቁ ናይ ብልጽግና ህይወት ሂቦም እዩ Men Guds vilja och det Gud har gett för sina barn det är ett liv där de kan leva i välgång och blomstring. መጽሐፍ ቅዱስ ኢያሱ ምዕራፍ 1 ጥቅስ 8 I Joshua kapitel 1 vers 8 እቲ ኣብኡ እተጻሕፈ ምእንቲ ተጠንቂቅካ ክትገብሮ መዓልትን ለይትን ኣስተንትኖ እምበር እዚ መጽሓፍ እዚ ካብ ኣፍካ ኣይትፍለዮ ሽዑኡ መገድኻ ተቐንዕሞ ሽዑ ድማ ክሰልጠካ እዩ Det står, låt inte denna lagbok vara skild från din mun. Tänk på den både dag och natt, så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Då ska du lyckas på din väg och då ska du ha framgång. ረይሕዋት ንናይ እግዚኣብሔር ቃል ለይትን መዓልትን ምስ ኣስተንተንካዮ ካብ ኣፍካ ድማ ዘይትፈልዮ ሰብ ምስ ኮንካ እቲ ቃል ኣብ ህይወትካ ከቕንዓልካ ከስልጠልካ ይብለና ኣሎ ብዝናይ ትግርኛ Ser ni här? Det Guds ord säger är när vi tänker på Guds ord och mediterar på den dag och natt så står det att den kommer göra så att vi lyckas och ha framgång på vår väg. እዛ ሽዑ ድማ ክሰልጠካ ይትብል ደላ ናይ ትግርኛ ቃል Och sen säger den också att det ska lyckas dig. ኣብ ናይ እንግሊሽ ግን shall make you way prosperous ያትብል Men på den engelska översättningen står det they shall make you prosperous. بخالا ኣዘራርባ ንመንገድኻ ኩሉስ ብልጹግ ክገብሩ እዩ ይብል Som med andra ord den säger är på alla dina livsområden på din väg så kommer det göra att det blomstrar upp. ይሲ ብኩሉ ነገራት ምልኣት ክኽተለካ እዩ ማለት እዩ Så det betyder på alla områden i ditt liv så kommer du vara uppfylld och det kommer fyllas. ይሲ ኮምፕሊትነስ ምልኣት ኣብ ህይወትካ ክረአ እዩ Så fullhet kommer börja synas i ditt liv då. ናይ እግዚኣብሔር ቃልስ ብግቡእ ኣብ ህይወትካ ቦታ እንድሕር ሒዙስ ኣብ ኩሉ ነገራትካ ብልጹግ ሰብ ይድገብረካ Så om Guds ord får riktigt fäste och i ditt hjärta så kommer det resultera att du blir fylld och uppfylld på alla ditt livsområde. ብልጽግና ካብ ገንዘብ ዝሓለፈ እዩ Uppblomstring är bättre än pengar. ብልጽግና ካብ ገንዘብ ይዓቢ Välgång och blomstring är större än vad pengar är. ናይ እግዚኣብሔር ቃል ኣብ ነፍስኻ ቦታ እንድሕር ሒዙ ንነፍስኻ የበልጽጋ När Guds ord får plats i ditt hjärta så kommer det göra att ditt liv börjar blomstra upp. ዝበልጸገ ነፍሲ ድማ ዝበልጸገ ናብራ ይውፅእ Och ett liv som är uppblomstrat så börjar det manifestera fram blomstring i allt det du gör. ወንጌል ብልጽግና ኣይኮነን Evangeliet är inte ett evangeliet av uppblomstring som man kallar. መጽሐፍ ቅዱስ ስለ ወንጌል ክዛረብ ከሎ ወንጌል መንግስቲ ኣምላኽ ወንጌል ጸጋ ወንጌል ወዲል ይጽውዖ När Guds ord förklarar evangeliet, den förklarar evangeliet om Guds rike, evangeliet om Guds barn, evangeliet om Guds son. ነገር ግን ብልጽግና ኣብ ውሽጢ ወንጌል ኣሎ Men uppblomstring och välgång finns inombords av det evangeliet. ካብቲ ሓደ ንወንጌል ዘበሎ ናይ ብልጽግና መልእኽቲ ስለ ዝሓዘ እዩ
Så en av de sakerna som har gjort att evangeliet blir evangeliet, det är välgång och uppblomstringsbudskap. ወንጌል ብትክክል ክርድእካ ከሎ ብውሽጥኻን ብደገኻን ብልጹግ ይድገብረካ När du förstår evangeliet på riktigt, det gör att du blir uppblomstrad inifrån och utifrån. ብልጽግና ንገዛ ርሱ ጽቡቕ ዜና እኳ እዩ Att vara uppblomstrad och ha framgång är en bra nyhet. ስለዚ እግዚአብሔር አምላኽ ብምብልጻግና ኢዳ እምበር ዝኸብር ብምጉስቋልና ኣይከብርን እዩ Så Gud blir inte ärad av vår misslyckande, han blir ärad genom vår framgång. እንተ ደኣ ብብልጻግ ደይ ንኣምን ኮይና ምጉስቋል ኢና ንኣምን ማለት እዩ Så om vi inte litar på framgång så litar vi på misslyckande. ስለዚ ብልጽግና ኣብ ህይወት ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ Så att framgång och välgång i livet är viktigt. ብገንዘብ ክንብልጽግ ብፍልጠት ክንብልጽግ ብጥዕና ክንብልጽግ ብኩሉ ነገር ክንብልጽግ ናይ እግዚአብሔር ፈቃድ እዩ Så att ha framgång i ekonomi, att ha framgång i livet, i vishet och ha framgång i skolgång, det är Guds vilja. መዝሙር ዳዊት ምዕራፍ 1 ዘላ ህይወት ናይ ብልጽግና ህይወት እዩ Psaltaren 1, där det finns att det är ett framgångs- och välgångsliv. እታ ኣወሰኑ ሓይዝማይ እተተኽለት ኦም ቆጽላ ድማ ዘይረግፍ ይሲ ኣብ ገጊዚኡ ፍሬኣ ትህብ ዝገበሮ ኩሉ ድማ ይቆንዖ ትብል ታ ዝገበሮ ኩሉ ይቆንዖ ትብል ብዛዕባ ምብልጻግ ይዛረብ ኣብ ጥቕሲ 3 ዘሎ Så det i Psaltaren 1 i vers 3 där den beskriver trädet som är planterat vid vattenbäck som bär frukt i rätt tid och i vers löv inte vissnar. Det står att det lyckas väl. ስለዚ ብሩኻት ኣሕዋት ኣንጻር ብልጽግና ኣይትሕስቡ Så mina syskon, tänk inte motsatsen av vad välgång och blomstring är. ብልጽግና ናይ እግዚአብሔር ፈቃድ ምዃኑ እመንዎ Lita på att välgång och blomstring är Guds vilja. እግዚአብሔር ኣምላኽ ብምብልጻግና ይድኸብር Gud blir ärad genom att vi har det bra ställt. ኣብ ኩሉ ነገራት ብልጽግና ክኽተለና ፈቃድ ኣምላኽ እዩ Det är Guds vilja att framgång ska följa oss i alla våra livsområden. ምኽንያቱ ብክርስቶስ ኣብ ሰማያት ብሩኻት ስለ ዝኾንና Och det är för att genom Kristus är vi välsignade i himlen. ስለዚ ከይትርስዑ ኣንጻሩ ትዛረብሉ ዘበለ ነገር ንህይወትኩም ኣይሰርሕን እዩ Och glöm inte, allt det ni talar motsatsen av så kommer det inte funka i era liv. ሕያው ኣምላኽ ምስክረይ ኣንጻር ብልጽግና ትዛረቡ እንድሕር ኮንኩም ብተኣምር ኣብ ህይወትኩም ኣይትብልጽጉን ኢኹም Gud är mitt vittne, när ni talar mot framgång så kommer ni inte se framgång i era liv. እግዚአብሔር ኣምላኽ ነገልገልቱ ንህዝቡ ከበልጽጉ ዳ እምበር ንህዝቡ ከጋሳቑሉ ኣይለኣኾምን Gud har inte skickat sina tjänare för att de ska göra så att hans folk ska misslyckas, utan han har kallat dem för att de ska göra så att hans folk ska vara framgångsrika. ዳስ ዋይ ድኽነት ደይሰብኩ ምጉስቋል ደይሰብኩ ኣይትጽልእዎም እምበር ሽፍተውዎም Det är därför ni inte ska hata dem som predikar framgång och folk ska lyckas. Istället älska dem, hedra dem. ፈቃድ ኣምላኽ እዮም ድሰብክኹም ዘለዉ Och det är för att de predikar för er Guds vilja. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ብልጹጋትን ኢኹም Ni är värdefulla, segrare och blomstrande. ሻሎም